grabbar, visste ni att det är större chans att man dör blir träffad av en kokosnöt i huvudet än när man blir påkörd av en bil? Vad fan snackar du? Det här bandet suger. An unknown band from Sweden travels to California in search of fame and glory. But little do they know, their music would not be the only thing to be challenged. Mitt jävla band, du brukar ha nya tjejer varje kväll istället för den jävla fitta. Är du säker på det? Vet du vad ditt jävla problem är? Istället för att vara någon jävla rockstjärna ska du försöka tillföra något till bandet också. This holiday season experience a story about friendship, love, and the destructive power of rock and roll.